kommer vi på en resa längs övriga arenor. Det var ju 6 matcher idag som ni vet. Det är fortfarande spel mellan Linköping och Frölen. Och Färjestad ska jag säga, det är sadden som pågår där. Örebro 1-0 på gåva. Det fina sättet. Gåva från HV71 med ett snyggt avslut av Hudacek. Och i tredje 2-0 Joel Mostonen. Ja, det är Vittan Åman som lägger den i buren som stöttar ut Mostonen. Och här och 3-0 har faktiskt, Marcus Wagnstedt. Ja, och här har faktiskt Karalakti slängt bort pucken på ett väldigt oansvarigt sätt. Och det här, Hudacek har gjort en medioker säsong på snudd på dålig egentligen när han var bästa målvakt förra året. Jag vet inte riktigt, man pratar målgrupp. Kristoffer Eller här inne, säger bara att man måste tänka på målgrupp. Jag tycker att det här är så otroligt töntigt. Jag vet inte, jag kan inte säga något annat.